Oh my god! Tjena på er och välkommen tillbaka till min YouTube-kanal. Det var fett länge sedan jag gjorde en sån här video. Jag har med mig en speciell person här, Kostet Harjö! Välkommen! Varsågod, vi har köpt en mixer och vi tänkte mixa lite saker som man inte egentligen ska mixa. Som att, verkligen. Nej, man ska verkligen inte mixa de här grejerna. Och då har vi med oss här, vänta, vi kanske ska börja med att säga välkomna tillbaka och så vidare. Tack så jättemycket för riktigt nice feedback på senaste låten, Kontrast. Finns merch i beskrivningen om du skulle vilja ha. Vi har hund eller lunde merch, vi har kontrast merch, vi har det dags merch, vi lär ju, kan tänka mig all möjlig merch. Länk i beskrivningen om ni är sugna. Men jag tänker så här. Vi ska mixa saker som man egentligen inte ska mixa. Om ni har idéer på vilka produkter man skulle kunna mixa till nästa video, så kommer jag och Kostik eller kanske någon annan gäst lösa det. Men vi har börjat, vi köpte så här nudlar. Kan du presentera dem? Vi har nudlar, vi har falukorv och sen har vi en luftsvamp, nej vad heter det, en disksvamp heter det. Och sen har vi ett ljus, vi tänkte mixa det fast bara stearinet. Och sen en tennisboll och sen så har vi en fett rolig grej. Vi hittade den på Teknikmagasinet till sista sekund. Det här är alltså Donald Trumps huvud. Fuck down Trump. Så kan man såhär squeeza det, det är fett. Jag vet inte ens vad det är här inne. Ingen aning vad det är, men det är massa grejer där. Så vi ska se vad som kommer hända när vi mixar det. Och vi har också en liten kamera med 120 fps som kommer filma allt i slow motion. Så jag tycker att vi helt enkelt kör igång, vad väntar du på? Ja. Vilken ska vi börja med? Vad säger du? Vilken? Vi börjar... vi kör... Jag tycker vi börjar med disksvampen. Ja. Nu kör vi. Bam. Bam. Oh my gosh. Och så här ser vi vad som händer. Oj! Oh my god! Oh my god! Vad sjukt! Shit, det går så jävla snabbt! Fy fan! Testa sätta på max. Okej, då kör vi på max. Det blir fett läskigt alltså. Oh my god. Kolla här uppe. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Kolla på det här alltså. Det luktar också superäckligt. Oj, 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 alltså wow. Fett coolt. Ja, men då vet vi hur det ser ut och... Alltså. Det var så här, det var som jag trodde typ. Uh-huh. Oj, kolla! Det så fastnar. Oh my god, det är fett varmt också. All right, och våran nästa produkt är faktiskt Nudra A Taste From Asia. Vi får se om det verkligen blir det. Nu har vi kanske inte, vet du, flavor i. Men det blir bara massa pulver om man tar det. Vi kör Nudra A Taste. Den är på. Och kör vi! Vi kör! Jag är fett rädd på den. Du måste såhär stänga av så du måste den såhär köra. Jäklar. Jäklar. Kolla, den blir mindre och mindre. Oh my god. Oh jävlar. Oh jävlar. Alltså wow. Okej, nudlarna, de är i pulverform. Ska vi se här. Jävlar, det luktar nudlar alltså. Ja, oh, alltså det luktar typ fett gott. Ja, faktiskt. Bara. Vad är det här då? Kan du tänka dig att smaka? Ja, jag tänkte faktiskt det. Nu ska vi smaka det då. Smaka det? Ja, det här kan man smaka. Okej, då kör vi till nästa produkt. Då tänkte jag att vi skulle köra falukorv. Eller? Ja, eller tycker jag. Tennisbollen försöker också. Ja, tennisbollen. Men den här kan gå mer åt helvete åt den här tycker jag, så vi kan spara den. Vi sparar inte sen, för jag tänker att den här kan springas. Ja. Okej, vi börjar med falukorven. Ska vi öppna den? Ja, det är så att... Kör Russian style, du bara biter av den. Oh yes! Jävlar, vilket ljud! Det här. Rätt in här! Det fick platt! Nu kör vi på 3, 2, 1, let's go!
All right, Daniel, nu är det dags för dig att smaka, tycker jag. Nej. Jo, då är det så här blandning med massa skit innan. Nej. Fy fan. All right, jag kan tänka mig att du ska smaka på den. Det äckliga är så här, vi har blandat nu nudlar, svampen. Och det var det, eller? Det var nudlar och... Ja, det är det. Fy fan. Okay, och sen lite falukorv på det. Det är så här, det har blivit gegga, typ. Mm. Var det nice, då? Alltså det smakar falukorven. Gör det? Det är inte värsta grejen. Ja. Det är bara en mos. Yeah. Alltså falukorvmos. Vänta, får jag filma det inne? Wow! Wow! Ja, men vi tröttar ut det, så kör vi till nästa produkt. Okej, till nästa produkt och det är ljuset! Det är ett stearinljuspass. Jag tror vi ska... Den är lång och vit här. Nej, den är jävligt lång och vit. Alltså så här, inte så stor. Men vi kör bara igång. Oj. Du får köra. Ska jag köra? Ja. Oj. Oh my god. Det här var fokus. Alltså det var ganska läskigt att hålla i, för det var så här, den studsade runt liksom. Kolla, det kommer upp massa shit. Ser du? Så här rök. Oh my god. Ser du? Vad sjukt. Man ser. Ja, jävlar. Lukta här inne. Oh my gosh. Jonathan, kom och lukta. Du måste komma och testa. Ja, Jonathan har också WhatsApp. Ja, men det luktar fan alltså. Det luktar stearin. Det luktar stearin, men det luktar fett mycket. Kolla hur satisfying det här är. Kolla, drann. Vänta, vi gör det här i slow motion. All right, och vi går vidare till nästa produkt som är... Vi kör alltså ping, ja. Eller vad säger jag? Tennisboll. Vill du köra? Det här kan bli fett intressant alltså. Den är på. Slow motion can is ready. Vi räknar ner. 3. Vad får du med öronen? Kör! 3. 2, 1. Oh my god. Vad är det som händer här? Alltså kolla på det här. Det blev små hål liksom lite överallt. Här kan man trycka in den rätt in. Och sen här kan man också trycka in den. Hallå ja. Ska vi fortsätta eller vill du? Nej, men det där räcker tror jag. Den kommer bara studsa runt så här. Ja. Det där, vi, kolla hur mycket hår. Alltså så här. Jävlar, det är lika mycket som jag har. På. Alrighty allesammans. Då har vi sista, Donald Trump. Det är massa shit i den. Han ser fett rolig ut, kolla. Alltså jag tycker typ synd om han. Alltså den här, det är så här gummi och något shit i, så jag tror den kommer fastna, vad tror du? Alltså jag vet faktiskt inte. Man kan oftast förutspå saker. Tennisbollen tänkte jag att det kommer inte gå sönder, men allt det här gula kommer åka av. Det här är faktiskt ingen, alltså jag har ingen aning. Nej, men vi kör. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just... Det var så roligt var det inte. Så, Donald Trump är inne i mixen. Oh my gosh. Så nu kör vi igång. På 3, 2, 1. Åh, det kommer ut. Nej, den har fastnat. Hela mixen. Jävlar. Oh my god. Oh jävlar. Men gud, vänta. Ja, det här fan, jag vågar typ inte ta på det. Jäklar, får se då. Det är fett äckligt alltså. Är det så? Alltså vad? Kommentera. Oh.
Kommentera vad ni tror är alltså det där vita. Ja men man, du måste smaka. Men skojar du med mig? För ja, fan, jag kommer ju dö. Nej men smak. Lägg bara. Nej. Fast, vad luktar det? Skojar du med mig eller? Det luktar surt. Om Donald Trump, han har fastnat i knivarna. Alltså det där luktar för dig. Alltså wow. Vänta, låt nörlänningen lukta. Nej, jag vet inte. Ja men lukta bara. Sätt ner nosen där. Ingen reaktion. Igång och vi kör. Sådär! Om ni tyckte om den här videon, tumma jätten upp den. Kan inte vi få 3000 likes? För om vi får 3000 likes så kommer kanske en till gäst och gäst. Nej, så här. Om ni löst 3000 likes för nästa video, eller nästa gång Daniel kommer göra den här videon, då kommer jag göra med en fett snygg brud. Och ni vill se det och jag vill se det, så lös 3000 likes. Då ni löser det 3000 likes. Jag kommer inte säga vem, men... Men varför tror du att jag kommer ha en snygg brud? Ja, men du lär ju ha en fett snygg brud i videon. Ja, men det kanske är dags. Ja, det är... Right, 3000 likes och glöm inte heller att vi har merch i beskrivningen. Och ja, jag vill bara tacka för att ni kollar på min YouTube-kanal. Det uppskattar jag verkligen. Och tack Kosti för att du gästade i den här episoden. Tack för att jag fick vara med. Just det, det finns en behind the scenes vlogg i beskrivningen om du vill kolla på när vi gjorde, hur vi gjorde och allt det där. Så hoppas att du får ha en fortsatt trevlig dag. Och så syns vi som i vanligt nästa. I nästa video. Bye bye! Bye. Yes! Jag såg på dina läppar att du skulle säga bye bye.